Yeah,
I 65 matchminuten tar Viggo Hansson på ledningen med 3-2. Vad är uret på? Hur långt är tiden kvar? Jag kan
Szépen üsségeben, végül a gyöngyöngyi nr. 32 Axel Halva. Axel Halva, fog! Macskulót fog ki-e? Thank you.
Come on! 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 Come
Fredrik! Det är målen nu bara. Bra, domar! Gör det jobbigt att gå på nummer 2, David Karlsson, in nummer 33, nu blir det alla. Viggo Holt byter ut nummer 8, Erik Herre, mot nummer 13, Lukas Utström, Holm. Matchminut 82. Lugn! Kommer upp!
Nästa hemmamatch får vi för nästkommande lördag, eller nu på lördag den 14 augusti, då Sundberg IK kommer på besök på 14 augusti, alltså nästa lördag 14 augusti. Axel! Lukas! Kom och bli! Kom och bli! Kom igen! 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 Kom igen!
skulle ju hitta mig för helvete. Viggo Holms, Ingeforsen Tvånäs, Anton Grunsen, Mattel, Micke Vell. Tid, vi gratulerar Viggo Holms till serien med 3-2.